Men jag tycker vi byter ämne och vi ska snacka om Lund och nationslivet. Och Gustav, du har gjort en spaning här. Ja, det är enkel kurs för hur det funkar i Lund. Det är ju att det finns 13 stycken nationer. För att komma in på dem så måste man vara medlem i någon av nationerna. För då är man nämligen medlem i alla. Och det här är ett av Sveriges, om inte Sveriges, största slutna sällskap. Och i och med att det är ett slutet sällskap så gäller andra utskänkningsregler och så vidare. Så amatörer kan stå bakom baren och de kan inte bete sig riktigt hur som helst, men reglerna är lite slappare än vanligt. Och det gör ju att det blir väldigt speciell stämning på de flesta nationerna också. Men mycket i görningen. Jag tror att vi snart kommer att kunna öppna upp nationerna mera igen, tack och lov, tycker jag. För jag ser ju nu Smålands nation som är öppen den här veckan för alla. Och hur bra det kan bli då. Jag hoppas att det blir så för fler nationer. Vad tror du, Marisol, som har lite den inre bilden från AF-borgen? Jag tror absolut, jag håller helt med vad du säger. Vissa nationer kommer fortfarande vilja vara slutna. För att det är liksom deras grej. Folk åker dit och pluggar i Lund för att leva det här studentlivet. Men sen så tror jag att Smålands, Blekingska som verkligen drivs av musiken. Det är mycket folk som kommer dit enbart för konserters skull. Och de har nog mycket att vinna på att öppna upp sig. Mm. Och i konkurrensen så kommer nog fler nationer att försöka dra hit lite attraktivare artister och DJs exempelvis. Som i Uppsala exempelvis. Det kommer ju ställa helt andra krav då på nationerna. Ekonomiskt och sådär, eller? Ja, men de har nog mycket att vinna genom att konkurrera ut andra. Genom att få in folk från exempelvis Malmö som kommer till Lund och så vidare. Istället för tvärtom som det är nu. Exakt. Sune då, skulle du börja gå på nation i Lund om det var... Jag är ju student. Ja, du är ju redan det. Nej. Och du är student i Lund dessutom. Jag är student i Lund dessutom och jag klarar inte den grejen alls. Alltså. Det är inte alls min. Vad är det du inte klarar? Nej, men alltså studenter, de är studenter dygnet runt. Även om de är ute på klubben och dricker sin öl. Liksom. Jag vill inte vara studenter, jag vill vara Sune. Liksom. Mm. Jag vill bara chilla, inte snacka om nästa tenta. Inte snacka om mina läxor som jag måste läsa som jag ligger fett efter på. Jag vill bara ha det soft liksom. Och det verkar inte som så många studenter kan slappna av på det viset. Men har du försökt eller har du direkt gått in med den här? Nej, alltså jag har försökt jättemånga gånger, alltså verkligen. Men det har liksom inte fungerat. Du får stanna i Malmö helt enkelt. Ja, jag får göra det. Men vad tror du mer, Gustav, om det här? Jag tror det är den stora grejen som hänger över huvudet på alla nu, det är ju att kårobligatoriet skulle försvinna. Och det innebär att man inte måste vara med i en nation för att kunna skriva tentor till exempel. För så är det ju idag i bland annat Lund. Lund och Uppsala är det väl allra mest som där man både måste vara med i en kår och sedan måste vara med i en nation. Nej, just det. Försvinner det obligatoriet om regeringen och riksdagen beslutar sig för att nej, det slutar vi med. Då måste nationerna göra väldigt mycket för att kunna överleva. Just det. Nu får jag tacka för det och nu håller tiden på att rinna ut. Ett kort snabbt tips vill jag be om för helgen. Men då måste vi ta en nation. Ja. Smålands nation är öppen för alla den här veckan. Discobedience är Lunds mest hypade klubb på ett bra tag. De kör på lördag med Molly Mex. Och Marisol, vad tycker du vi ska göra? Klubb prick ikväll. Klockan 8 i AF-borgen. Open Jam på lördag på Momsteatern sen kommer bli skitfett. Massa blandade scenkonstnärer. Härligt, tack för att ni kom.